Danska företaget Aztec är även på plats på Cebit och de visar upp lite roliga nyheter på vattenkylningsfronten. Som ni kanske vet så gör ju Aztec kylor åt bland annat Amtec och Corsair, alltså färdiga vattenkylare som är påfyllda från början. Men det är ju för processorer då mest egentligen. Men nu ska de visa upp lite nya modeller för grafikkort. Den som tror att de kan kunna köpa en sån här kylare och montera på det på sitt grafikkort är inte riktigt helt rätt ute, utan det kommer snarare vara ett samarbete då med olika partnertillverkare där den här kylaren monteras direkt då på grafikkortet. Och sen är det då en 120 mm radiator som man monterar i chassit. Det vill säga att du kommer behöva ett chassi som är lite större om du fortfarande vill ha en vattenkylare på processorn samtidigt. Men enligt de siffrorna som vi ser här på ett överklockat GTX 580 så ser det riktigt lovande ut faktiskt. Det är ungefär... ja, strax över 50 grader i full belastning då när de kör Unigine Heaven i bakgrunden. Ganska imponerande siffror och vi får se. De säger att det ska komma ut nu under andra kvartalet, så det är lite på gång med partnertillverkarna. Men det återstår att se.